Helena Sandahl heter jag. Nu ska vi prata om kulturell appropriering. Lite krångligt ämne tycker många. Så vi försöker gå igenom det så grundligt och sakligt som möjligt, tänkte jag. Vi börjar idag med en liten begreppskoll. Vissa av de här begreppen kommer kännas jättesjälvklara för en del. Och andra kommer känna att det här inte gör någon koll. Och då kanske man får lära sig. Kulturell appropriering till att börja med. Vad man menar med det är helt enkelt att man approprierar en annan kultur. Man tar till exempel svensk kultur i en kultur, fransk i en annan kultur. Det är något som finns inom ett land som kan handla om språk, musik, vilket typ av konst som finns i det landet. Att appropriera en kultur betyder då att en person som inte har den här kulturen med sig från början, alltså från barnsben, eller uppväxt, inte har familj från det landet, tar delar av den här kulturen och gör det till sin egen på ett eller annat sätt. Ett annat begrepp som jag tänkte att vi ska gå igenom lite snabbt innan vi går igenom och går in på djupet på just kulturell appropriering är termer som kan dyka upp i sådana här samtal. En av de termerna är normer. En norm kan beskrivas som ett praxis för ett samhälle. Alltså, oskrivna regler som vi alla följer, vad som räknas som en standard eller som är förväntat. Till exempel så kan jag tänka mig att ordet vithetsnorm kan komma att dyka upp i det här samtalet. Vithetsnorm är alltså då att man i de flesta västerländska samhällen åtminstone utgår då från att en ljusare hudfärg är då normen. Det är det vanligaste, det är det som är standard, det är det som de flesta har. Andra begrepp då som jag vill definiera också, hur jag kommer använda dem i det här samtalet, är ras och etnicitet. Ras använder jag som ett beskrivande uttryck egentligen mest för oss utseende. Det handlar alltså om hudfärg, hårfärg, lockigt eller rakt hår, ljusa ögon, mörka ögon. Etnicitet däremot handlar ju då om ens kulturella bakgrund. Det skiljer sig från nationalitet. Nationalitet handlar egentligen om var man är född eller var man bor, vilken finns gränser. Medan etnicitet handlar om vilken kultur man tillhör. Och en kultur behöver ju inte nödvändigtvis sträcka sig endast inom nationsgränserna. Man kan inte prata om en gemensam nordisk kultur, en gemensam historia som i mångt och mycket liknar varandra. En svensk och norsk historia kanske mer gemensam till exempel då svensk och finsk, eller för den delen svensk och fransk. En annat ord som kan komma upp här är strukturer. Man har maktstrukturer. Alltså hur olika grupper inom ett samhälle förhåller sig maktmässigt till varandra. Och ett sista ord som kan komma till upp är postkolonialism. Postkolonialism, då tänker man alltså på den koloniala tiden, när den europeiska expansionen 1400-1500-tal, man bildade kolonier i olika länder runt om i världen. När man snackar om postkolonialism då så pratar man om hur det övertagandet, hur de kolonierna fortfarande påverkar de här områdena och länderna idag, vilka spår som det har satt. Känns det okej? Okay. Är det några som... Inga frågetecken? Släng en liten paus ungefär mitten. Vi kommer att hålla på här till 21.45. Ungefär halva den tiden kommer jag hålla låda. Och andra halvan så kommer vi ha lite samtal, frågor. För att snacka lite grann med varandra. Så vi kan ta en liten 5 minuter däremellan då när jag är klar med mitt. Och eftersom vi har den här frågestunden i slutet så tänker jag också då att vi kan behålla lite frågor mot slutet. Om det är någonting såklart som jag känner att jag kan inte låta bli, så släng upp en hand så tar vi det direkt. Men annars så sparar vi det till slutet, för vi har gott om tid att prata igenom tillsammans då. Ja, så då går vi in på vad är kulturell appropriering? I de allra flesta fall som man pratar om kulturell appropriering, varför ordet överhuvudtaget har dykt upp på senare år, liksom hur det har använts, så har det framförallt använts när vi i västvärlden, oftast vita människor, lånar uttryck från andra kulturer som oftast är utomeuropeiska. Och det är där det brukar kunna uppstå konflikt, för att det finns en maktbalans som inte är helt jämn. Vad vi kallar rasism. Och det blir ju just problematiskt på grund av den här maktbalansen. I och med att man ofta lägger ett större värde i grunden på den västerländska kulturen och ett lägre värde på olika sätt, och det här värdet kan yttra sig på olika sätt. Det kan handla om att det västländska ses som det rationella avancerade, medan det andra ses som det någonting mer mystiskt eller irrationellt, eller att det västländska står för vetenskapen, medan det österländska eller södra halvklotet då ses som mer naturens liksom representant.
så får man ett, ja, ett ojämnt maktförhållande mellan de här två olika delarna, så att säga. Och där kommer man in i det postkoloniala perspektivet. Att i och med att vita européer vandrade ut i världen, hittade olika platser som man tyckte var fina, som man ville vara på, och bestämde sig för att ta dem. Så det här har ju satt sina spår, det vet vi, och det behöver vi inte just nu. Det skapar då det här maktförhållandet då, där det blir problematiskt när man adopterar delar av andra kulturer, i och med att de som äger den här kulturen från början inte riktigt har makten att ta det tillbaka eller säga ifrån. Jag kommer också prata, jag kommer omnämna det här som kulturens ägare, men det menar jag personer som kommer från det här landet eller området där den här kulturen har sin origin, sin start, eller ja, kommer från början helt enkelt. Och då kan man undra, varför är då kulturella problem, varför är det ett problem överhuvudtaget? För det är ju härligt att ha ett kulturellt utbyte, att kunna uppleva andra kulturer, delar av dem och vad det nu kan vara, om det är mat eller musik eller kläder, allt det här är ju härliga grejer som vi alla vill ha. Liksom. Problemet är, uppstår vanligtvis till exempel på att man kanske kan till exempel tjäna pengar på en annan kultur, där den personen som kommer från den här kulturen från början, som har den här kulturen från början, kanske inte kan det. Jag tänker till exempel på, det har ju mycket att göra också med det statiskt, att det kan föra med sig att man ser som lite cool eller som lite världsvan eller som lite, man är någon sorts upptäckare liksom, när man gör de här sakerna. Man får till exempel starta klädföretag, säljer till exempel klassiska, kan allt ifrån kimonos och japanska kläder, afrikanska tajikis, där en person som faktiskt kommer från det här landet har väldigt svårt att starta upp ett sådant företag och sälja sina varor på grund av strukturell rasism. Medan en vit person som gör samma sak, då som sagt får den här statusen av att vara en mer världsvan och intressant människa, på så sätt kan tjäna pengar och status på någonting som den personen som är kulturens ägare förmodligen inte kommer kunna göra. Man kommer inte ha samma villkor i start. Om man pratar om det här så brukar man också prata om ett uttryck som har kommit på senare år, som kallas Columbusing, uppnämnt efter Christopher Columbus, som ju upptäckte Amerika. Det var bara det att några andra hade också gjort det lite tidigare. De hade varit där ett tag. Så från detta har man tagit det uttrycket Columbusing, som lite handlar om ibland man dyker upp på ett nytt ställe, man tycker så här, ah fan, jag upptäckte en hiphopklubb. Varför har ingen snackat om det här? Aldrig hört talas om att det ens finns. Fast den klubben är ju full med folk. Började du inte vara där innan? På samma sätt som man åker till liksom Indien, jag ska hitta mig själv. Fantastiskt yoga, den här nya grejen. Riktigt ballt. Inte jättenytt med yoga. Inte jättenytt med meditation. Inte jättenytt med att hitta sig själv på så sätt. Och det här, som man säkert förstår, sticker ju lite grann då i ögonen på den som nu har utövat yoga och meditation i hela sitt liv. Att då få höra då att så här, hörni, det här nya fräscha som jag har hittat på. Det, som ni säkert förstår, känns inte riktigt helt rätt. Det finns en del, en viss mängd av exotifiering som sker när man gör på det här viset. Och det tål att nämnas att alltså, kulturell appropriering är självklart inte någonting som endast kan gå från vita människor till rasifierade. Det går åt alla olika håll, men det är där det oftast händer och det är där det oftast är problem. Och exotifiering är det som uppstår i när du skapar bilden av det här. Ja. Term, rasifiering. Rasifiering, ja. Rasifiering är en term man oftast använder om, det är nästan ett samlingsord för folk som uppfattas som icke-vita. Utom europeisk bakgrund eller så. Rasifiering är liksom inte någonting man är, det är någonting man blir i andras ögon. Någon uppfattar dig som inte svensk eller inte vit eller inte europe. Då blir man rasifierad. Finns det klart eller? Ja. Nu tar jag någon skamma flaska. Spännande om det har varit något annat än något. Nej, men med exotifiering menar man alltså då att man skapar ett vi och dem, ett utanförskap. Man skapar en skillnad på vilka vi är och vad vi håller på med och det andra.
Det kan man göra, det går att göra på ett positivt sätt. Oftast så sker exkludering på ett sätt som man menar som positivt. Att någonting är spännande och exotiskt och nytt för en själv. Att det är någonting som är utanför min kultur, någonting härligt man får uppleva. Men det skapar också ett utanförskap i det att till exempel om jag som lever i Sverige och då någon presenterar, min bakgrund är från Uganda, presenterar ugandisk mat eller ugandisk musik som någonting liksom utspännande och coolt, det får ju då, och man ska presentera det för mig, det får ju mig känna att uppenbarligen så är det liksom svensk ugandier, det finns en skillnad där, det finns ett avstånd plötsligt som inte nödvändigtvis fanns innan. Man gör liksom någonting som är vardagsmat till någonting upphöjt och speciellt där det inte behöver vara det. Där det kan existera på samma villkor. Men om man plötsligt upphöjer det som något annorlunda så skapar man då den här skillnaden. En liksom divide av det här viet och domet och det andra. Och det här har ju varit ganska allmänt hittills. Men om vi går in just på hur det här fungerar i live-sammanhang så finns det olika sätt att appropriera, olika sätt som appropriering sker. Jag vill dela upp det i stort, kan man prata om att man kan appropriera estetik och man kan appropriera idéer. Och med estetik så menar jag delvis saker som frisyrer, kläder, vapendesign, vad det nu kan vara. Det kan också handla om musik eller en accent. Det är någonting som är, vad ska man säga, pynt mer än själva substansen i ett live. När det gäller estetiken så är det ganska viktigt att tänka på vilken kontext den här saken som man vill ta från början sker i. Säg till exempel att jag ska spela en karaktär som ska vara en krigare och jag känner att den här karaktären skulle vara jävligt ball och en schysst ansiktsmålning. Så jag googlar runt och jag hittar en bild på en person i en ansiktsmålning som jag tycker ser cool ut. Så jag tar den ansiktsmålningen, jag kopierar den på mitt eget ansikte, jag ser svincool ut. Jag får massa beröm för min balla sminkning när jag är på live. Allt det här låter superhärligt. Det som dock kan bli lite problematiskt då är att om den här sminkningen nu har djupare innebörd för den här personen. Det kanske inte bara är det någonting den drog på sig för att det var så himla snyggt. Utan om det här kommer liksom ur en tradition, sprungen ur kanske en religiös kontext. Det är ju religiösa symboler vi oftast ganska överens om, våra egna i alla fall, att de bastardiserar man inte. Man gör inte liksom narr av andras religiösa symboler. Så på så sätt, ur sin kontext, så blir den här estetiska funktionen väldigt problematisk. Det behöver inte nödvändigtvis vara religiöst, det kan också handla om politiska aspekter som man själv inte har någon aning om. Och det, hur ska man göra det? Liksom? Det kommer man ju inte veta, man är inte en expert på alla kulturer världen över. Men just därför är det viktigt då att gå in på och försöka forska upp de här sakerna. Om man nu hittar den här ansiktsmålningen eller klädesplagget eller formgivning som man tycker skulle passa sin karaktär eller sin karaktär väldigt bra. Så finns det ju också idéer och upplevelser för den delen som man kan applådera. Där sker det oftare kanske på en arrangörsnivå. Att man som arrangör kommer på en idé för ett live som man helst gärna vill göra. Där i det upplägget man har, man kanske har antingen kopierat en kultur som man tycker är intressant, man gör någon sorts parafras. Det finns till exempel på live som inspirerats väldigt mycket av feodal japansk kultur. Antingen det finns dels som man översätter den till en fantasy-kontext, alltså man plockar vissa delar och sätter in det i sin fantasivärld. Också historiska lär som kanske utspelar sig i det feodala Japan. Western live, cowboys, indianer, ett annat klassiskt exempel. Det finns också där till exempel om ockupationer av Palestina. Som är då när man tar mer av en hel idé, ett helt land eller en hel kultur, en hel historisk period och antingen tar den som den är eller översätter den till en fantasy-kontext. Det som kan bli knepigt här lite grann är när man inte själv har den historiska kunskapen om den här historien, om den här historiska perioden eller skeendet
då som man vill göra sitt live om. Det kan lätt bli så att säga emotionell turism. Att man turistar, man har möjligheten där att kliva in och ut ur den här kulturen, ur den här upplevelsen. Eftersom det är ett live så kan man ju välja då att stiga ur spelet. Om det blir för jobbigt, då tar jag ett steg tillbaka, då kan jag gå off. Då behöver inte jag vara med och mer. Det känns för jobbigt, det känns för tungt. Det är inte ett alternativ för den som faktiskt lever i den här verkligheten, eller gjorde det. På samma sätt som man har det här i sin bakgrund. Det är ingenting man kan släppa på samma sätt som den som lajvar ut det här har en möjlighet att göra. Emotionell turism är ju framförallt problematiskt med de gångerna när man har det som tar upp väldigt tunga ämnen. Säg till exempel då där om ockupationen i Palestina eller om många krigslajv som pågår till exempel. Där riskerar man då att uppfattas eller att visa upp en bild av att man gör underhållning av någonting som för många andra människor är väldigt blodigt allvar. Det behöver inte nödvändigtvis vara så. Jag pratade tidigare idag med en deltagare som har varit på ett lajv som handlade just om ockupationen av Palestina. Och det har funnits flera sådana. Där beror det väldigt, väldigt, väldigt mycket på vilka som arrangerar och på vilket sätt de har samlat sin information och vad de, vilken arrangörsgrupp det är. Det säkraste kortet är ju att helt enkelt låta den, vad den som arrangerar är också den som har levt det här, som har levt i den här kulturen och som har det här med sig. Om man inte har gjort det så bör man definitivt åtminstone rådfråga om man inte kan få med någon i sitt arrangörsteam som har den här bakgrunden också. Just för att undvika att falla i saker som alltså sådana fällor av att göra stereotyper och att trivialisera stora händelser. Så man har gjort allt det här då. Man har gjort sin research och man har med någon konsult som kommer från kulturen som man inte vill appropriera då. Och man har liksom kött på benen och allting är redo att köra. Är det lugnt då? Ja, det är som man... Ja. Nej, för att det är man lätt glömmer bort det. Även om jag kan allt mitt. Jag har allt mitt på det torra. Hur kommer det uppfattas av alla andra deltagare? Även om jag har gjort min dräkt och jag har kollat upp allting. Jag känner mig, jag är superbekväm. Att jag gör inget fel, utan allt det här känns jättebra. Kommer andra förstå allt den researchen som jag har gjort? För de känner inte till det här. Kommer alla andra också vara med på att jag har, att vi är den här arrangörsgruppen med de här människorna från de här kulturerna? Det är där det ofta faller att approprieringen är inte någonting man bara gör själv, utan det är också någonting som handlar väldigt mycket om hur man uppfattas utifrån. Om inte jag har din kontext så kommer inte jag förstå varför du har valt att göra på det här viset, och då är det fortfarande lätt att man kan inte väcka anstöt. Trots att man inte menar det, trots att man kommer med the best intentions. Just för att den personen inte kan förstå var du kommer ifrån från början. Så att ur en arrangörssynpunkt är det väldigt, väldigt viktigt att se till att alla deltagare som man har med sig kommer förstå vilken utgångspunkt man har och vad det är man vill uppnå. På det temat är det väldigt viktigt. När du funderar på att approbera. Om du är lite nervös över den här idén som jag har, vad det nu är, en live-idé, för det är ett helt live, eller om det är en specifik outfit och karaktär som du har, vill fundera på, behöver den här personen ha den här kulturella bakgrunden? Varför vill jag att det ska vara på det sättet? Varför vill jag att det här livet ska ha den här kulturella kontexten? Är det nödvändigt för det målet jag har? Är det så att det kanske är ett rent underhållningslive, att det är inte så att man vill väcka djupgående känslor, att det handlar om att man vill uppleva hur det är att leva under krig eller ockupation eller typ av förtryck, utan det bara är en underhållning, då kanske inte en kulturell kontext från en existerande kultur behövs. Då kanske jag kan komma på någonting helt annat eller göra ett amalgam av fler kulturer så att det är liksom utan igenkänning. Är det så att jag specifikt vill uppnå den här känslan, till exempel då, att uppleva hur det kan vara att leva under förtryck. Går det att översätta det här förtrycket till en kulturell kontext som är närmare min?
kan jag göra en helt ny kontext? Kan jag komma på en egen, i min fantasi, presentera den istället? Alla de här sakerna hjälper mig att fortfarande uppnå samma mål som jag ville från början, men utan att appropriera kultur i samma veva. För att undvika att råka appropriera när man inte vill det, så finns det lite olika tips och tricks, så att säga. Jag har ett par, så att säga, minnesregler som jag använder bara för att jag tycker att det är enklare på ett sådant sätt att använda som ett litmus-test lite grann för en tanke eller en idé om jag riskerar att appropriera. En ganska enkel som man kan använda minst på karaktärsnivå när det gäller idéer för mig själv är: skulle jag med stolthet kunna visa upp det här för någon som äger den här kulturen till att börja med? Skulle jag kunna visa upp min dräkt eller ge ett exempel på min accent? Skulle jag kunna visa upp det här och det skulle inte kännas konstigt? Om jag kände att det skulle skämmas, eller att det skulle kännas som att det vore någon sorts skämt, då kan man misstänka att då är kanske man är och nosar på ett regerings territorium. Kanske inte dags att fundera lite grann på varför känns det så? Vad är det som skaver här som gör att det här inte känns 100% genuint? Om det fortfarande känns bra och allting känns lugnt, då kan man, då tycker jag absolut man kan gå vidare. Det man alltid kan göra i grund och botten, liksom, i det fall alltid alltid kommer rädda att man råkar appropriera, det är helt enkelt att se till att göra sin research från början. Att se till att man inte placerar någonting ur sin kontext. Se till vad omgivningen för den här det man planerar att ta upp, vare sig det är en specifik konflikt eller en historisk kontext, eller om det är till exempel ett simpelt klädesplagg. Har det här en större betydelse? Det gäller att hitta rätt källor också. För att endast läsa liksom vad till exempel antropologer som inte kommer från den här kulturen, vad de har skrivit, då får man ett felaktigt perspektiv från början. Det behöver inte nämligen vara felaktigt, det behöver inte vara det att den här personen har fel, men den har inte heller den kulturella bakgrunden till att börja med, och är därför redan från början lite grann i underläge att bedöma vad det här betyder eller inte betyder. Allra helst, som sagt, som arrangör, så är det allra bästa att om vi försöker hitta en medarrangör, och om inte en medarrangör, så åtminstone en konsult som man kan rådfråga om vilka, om helt enkelt de olika delarna i ens live, hur det känns, hur det kommer upplevas, hur de själva skulle ha gjort, för att kunna få rätt kontext och undvika att appropriera. Ja, jag tänkte att nu har vi pratat mycket om vad kulturell appropriering är, varför det är problematiskt, hur man undviker det. Det kanske känns lite mörkt, tänkte jag, hörni. Man undrar, vad får man egentligen göra då? Vad blir kvar? Vad får jag göra nu? Får jag bara larva däng? Är det det som finns nu? Och så ska det givetvis inte vara. För det finns mycket, dels finns det mycket kvar. Dels så kan man, som sagt, som jag lite inne på tidigare då, att alla de här sakerna som är intressant att appropriera ur ett idé- eller upplevelseperspektiv går ju också givetvis att överföra till en annan kontext. Om jag vill livea ut, säg, om jag har tittat på Hotell Rwanda och så tycker jag att det här vore jätteintressant att utforska. Det är liksom inget fel i den tanken. Men vi kanske inte måste, livet kanske inte nödvändigtvis måste utspela sig i Rwanda. Vi kanske kan översätta exakt samma kontext, exakt samma historiska, samma motsättning, att man skapar två fiktionella folkgrupper, men den kanske kan vara i Västerås istället. Man kan ju också alltid öppna upp för dialog. Jag tror att det är det som är den egentligen allra viktigaste aspekten av det här, att med ordentlig kunskap, att veta vad det är man representerar när man tar på sig de här kulturella uttrycken, så kommer man inte egentligen kunna göra fel. Om man har en ordentligt underbyggd anledning, man har en klar idé till varför man har valt att använda det här kulturella uttrycket, vilken poäng det är man vill uttrycka,
vad det är man vill uppnå med det, så kommer det sällan bli fel. Felet uppstår lite grann i när man plockar bara russinen ur kakan och glömmer den här brödiga biten där allt det jobbiga finns. Det är där lite grann man sätter på problemet, men om du tar hela bullen med bröd och allt så kommer det här inte bli så problematiskt. Tjena. Skulle du kunna, du pratade förut det här med typ ta en tatuering och det kunde vara religiös. Om du skulle applicera det på det du sa precis nu, att man tar hela bullen, om man tar det som ett exempel, hur skulle man som live-arrangör ta med det och förmedla det till sina deltagare? Hur menar du? Kan du förtydliga? Ja, så här bara, okej, jag ska göra ett fantasy live, ritualer är coolt och vi ska ha coola ansiktsmålningar. Googla lite, ja men den här såg häftigt ut, det är jättebra, vi kör den. Och så ska alla vara i en ring och skrika saker, och det är lättare att ta någonting som finns istället för att uppfinna hjulet igen. Ja. Men hur skulle man göra det på rätt sätt då? Så inte bara ta russerna, som du sa. Ja, alltså i just det exemplet så tror jag att det är svårt att ta hela bullen. Alltså om vi hittar bara på nu och säger att det är en tatuering jag har sett någonstans. Sen så att det såg cool ut. Och sen så forskar jag lite grann och upptäcker att just den här tatueringen bär endast präster i den här speciella liksom platsen, gruppen i den här religionen. Då kan jag tycka att då kan det vara en idé att fundera på då om det känns rätt att plocka endast den här tatueringen då som har en djup betydelse, utan att då om du vill göra det om ett live om den här religionen, om ni vill vara en grupp som har den här religionen, då passar det väl sig bra att ha den tatueringen som passar. Men i det exempel du beskriver då, man ska bara ha just tatueringen, då skulle jag nog fundera på att kanske försöka uppfinna hjulet igen, så att säga. Låt inspireras av liksom de formerna och den estetiken som du har sett där, men försök inte göra exakt samma sak, skulle jag säga. Sen så överlag, det är väldigt lätt i diskussioner om kulturell appropriering att det handlar väldigt mycket om får inte, vem får göra vad. Och ibland är det lätt att det känns som att någon någonstans har en lång lista på, som vet sådana listor man hade när man var liten, när det är så här blå och vit och katt, hund, och ska man para ihop, vilka hör ihop liksom. Jag vet, det tror att man finns en någon sån stor lista där det är så här, okej, men jag som vit svensk, vilka kulturer ska jag vara med på och vilka får jag inte vara med på? Och något sånt facit finns det ju liksom inte. Och det är det som gör att det är så svårt. Det handlar alltid hela tiden om din kontext, om din kunskap, om den kulturens kontext och vilken kunskap du har om den. Så därför är det är svårt att liksom staka upp och säga när är det rätt och när är det fel. Utan det handlar liksom hela tiden om kontext och kunskap. Men också i det exemplet du beskriver, så tycker jag också att där är det också ett läge att fundera på, varför behöver jag just den här tatueringen? Är det någonting just med den som gör att det är, liksom, det är den som kommer göra min grupp eller min karaktär eller mitt koncept? Eller är det att den råkade vara snygg och det är enklare att ta den än att göra och hitta på någonting själv? Liksom. Men i grund och botten så är det ju upp till en själv. Alltså man får ju alltid välja solo. Liksom. Det finns ingen kulturell appropriationspolis som kommer storma in och stoppa det, så att säga. Ja? Jag undrar hur du tänker kring live som är baserade på till exempel Tolkien, vilket ändå är liksom, måste man säga, basen för alla fantasy live och egentligen all fantasy nästan nu för tiden, eftersom Tolkiens verk ju enligt alla rimliga mått måste anses vara fullständigt fullproppade av jättedålig kulturell appropriering och obehagliga politiska budskap och paralleller. Det är liksom, det är ju det som är själva kärnan i Tolkien, och det är ju det som är själva basen för jättemycket life. Hur tänker du kring ett teoretiskt, nu vet jag inte om du har hållit sig ett sånt riktigt, men ett riktigt puristiskt Tolkien live liksom. Sagan om ringen live. Det är knepigt, för att det är frågan om man liksom kan andrahands appropriera. Tolken approprierar, jag gör tolken, approprierar jag då? Det är alltså jag kan inte säga med en fullständig säkerhet att det finns liksom ett riktigt solklart svar där.
Jag, återigen så tror jag att det handlar, alltså jag skulle utgå nästan ifrån från vad jag själv skulle känna mig bekväm med liksom. Jag skulle inte vilja känna mig bekväm med till exempel om man som vit person skulle liksom spela den här männen från södern. Om du då liksom ska så här, sminka dig brun och ha på dig nomadkläder. Där tycker jag, där promerar man lite hur man än gör. Sen så liksom, ja. Jag vet inte hur approprierad liksom Alver kan vara. En sån kan man väl vara. Men det finns delar där i som blir konstiga. Känns det som ett rimligt svar? Ja. Eller fick du svar på din fråga på något sätt? Ja, men alltså... I dina ögon är det alltså så att man ska inte göra ett puristiskt Tolkien live för att det innehåller så mycket kulturell appropriering? Nej, alltså återigen så är det lite här att jag drar mig från att stå här som en moralpolis och säga vem som får och inte får göra och ska och inte ska göra saker. Utan jag utgår någonstans i grunden från om det du försöker uppnå med ditt Tolkien live inte är att göra liksom skapa någon sorts stereotyper av en specifik kultur, så går det absolut bra att inspireras av en annan kultur. Jag tycker inte, jag personligen skulle inte arrangera Tolkien live rakt upp och ner. Jag skulle nog tweaka lite saker här och var, ändra på detaljer för att jag skulle känna mig bekväm med vad jag representerade. Men det är ju vad jag skulle göra. Alltså med alla de här sakerna som sagt, det är lätt att det blir så himla polisiärt att man står här som någon sorts liksom moralens pekpinn och säger vad man får och inte får göra. I grund och botten så får man alltid utgå ifrån liksom sin kontext och sin egen kunskap. Men, ja, David. På det, så begreppet rasifiering, om man applicerar det där, det kanske inte så illa liksom, okej, om du gör ett Tolkien live och det är Alver och sånt där, vad får det andra människor att känna? Ja, men precis. Och om det är så att om man ser en alv och tycker fina, det finns inte på riktigt, det är inte lika problematiskt om man gör stereotyper av exempelvis folk med annan hudfärg. För precis på samma sätt, när live är slut så kan du sluta vara alv, men när live är slut kan du inte byta hudfärg. Nej, men orcher har mörk hudfärg. Ja. De finns i jättemånga live och i nästan all fantasy. Och de har mörk hudfärg för att det associeras med ondska. Det är ju rasism som ligger i botten. Det är det som är orcherna. Ja, man kan dra allting hur långt tvärs. Men om du ser skillnad liksom på orch och blackface. För skillnaden är ju inte färgen på sminket, utan vad det får andra människor att uppleva. Hur känns det när det syns? Precis. Jo, där kommer vi lite återigen in på det här med kontext. I just det du säger att jag håller med att jag gör analysen att orcher från början i mångt och mycket är en rasistisk stereotyp. Men i sin kontext idag så har det här vidareutvecklats till någonting som är känt världen över. Och vi har gemensamt bildat ett narrativ av vad orcher är, där det inte längre handlar om den saken. Mm. Så att från början, vad tolken menade eller inte menade, eller undermedvetet eller vad det nu kan vara, utgick från, är liksom inte riktigt relevant längre för att dagens kontext ser annorlunda ut. Du hade också någonting. Ja, mest en ordningsfråga om att vi kanske inte ska föra dialoger själva, utan det här är trots allt en föreläsning i första hand, och jag skulle vilja att vi stoppar och räcker upp handen och faktiskt fråga henne om vi får ta ordet. Ja, det är superbra för nu. Alldeles strax kommer vi gå över på frågedelen, och då tänker jag att vi definitivt kan ha mer av en gemensam dialog. Men vi håller oss till det här just nu. Jag tänkte också gå vidare lite grann på det här med emotionell turism som jag var inne på lite grann på tidigare. Där handlar det ofta om att spela ut ganska svåra scenarion, alltså saker som är emotionellt tunga. Det kan vara allt ifrån Super Jet Live, man lär ut liksom feminismens liksom, inte riktigt startsteg då, men lite farttagande, eller det kan vara krigslive eller till exempel de här Palestinaliven som hände tidigare. Det har funnits HBTQ-live där man har spelat ut till exempel AIDS-krisen på 70-talet. Det finns delar av det, beroende på hur man arrangerar det, som kan bli problematiskt på det sättet att man gör underhållning av någon annans svåra verklighet. Men det finns också en annan sida på det myntet som är väl det man, jag tycker, man oftast vill uppnå när man har de här liven. Och det är ju någonting otroligt positivt
i att leva ut en svår historia för att få en större insikt och empati för den här händelsen. Så att därför tycker jag man ska inte vara rädd för att försöka arrangera de här sakerna. Utan det man kommer falla på, om man faller, när det kommer bli kulturell appropriering, är just om man inte har tagit sig tiden att sätta sig in i den här verkligheten, i den här sammanhanget till att börja med. Om du inte, som sagt, om du endast har läst källor och gjort din efterforskning från folk utanför den här verkligheten, och om du inte har tagit kontakt, om du inte har en medarrangör eller en konsult eller någon som du har pratat med, om du inte har samlat intryck från de som har levt det, då kommer, såklart, kommer man inte ha en fullständig bild. Då kommer man oftast reproducera sina egna stereotypa bilder och sin egen uppfattning om hur det här levdes ut. Ofta då så hämtar man kanske sin kunskap från saker som, men den, någon sorts allmän uppfattning som vi som samhälle har, kanske en bild till exempel av hur AIDS-krisen gick till, som man bildar liksom rent populärkulturmässigt. Så att därför gäller det då att gå till källan på djupet och gå in ordentligt, för att det är då man kommer ha den insikten och då man kommer kunna bjuda sina deltagare på den. På samma sätt så, som sagt, gäller det ju också då att kunna presentera, när man samlat in all sin information, att kunna presentera den för alla deltagare på ett sätt där man säkergör att de också förstår kontexten och budskapet och vad man vill förmedla och vilken, vad man vill att deltagarna ska kunna lämna det här lövet med. Det kanske inte nödvändigtvis är bara underhållning i ett sånt tillfälle, utan att det då handlar om att göra den här resan och få den här typen av insikter. Lite halvt avslutningsvis så skulle jag fråga om det är några som har varit på live som har speglat andra kulturer, men som de känner, alltså, det behöver inte bara, det behöver inte alls vara negativa exempel, alltså att ni känner att nu har någon approverat, utan jag är lite nyfiken på vad ni har varit upplevt, vilka live ni har varit på. Är det någon som har varit på live som har speglat en annan kultur? Ja, vi kan börja här. Ja, jag tänkte att det gör massor, skulle jag säga. Jag vet inte ens vad jag skulle börja välja någonstans. Det känns som att nästan varannat life och minst jag åker på plockar från andra kulturer som jag kan märka. Sen är det ju ibland verkligen så här, jag kan se att det här är löst inspirerat av, och ibland skulle jag säga här är plockat rakt av. Men jag har själv till exempel gjort ett live där vi har rest till olika världsdelar för att spela ett specifikt scenario om någonting som har hänt i den världsdelen, som ett pedagogiskt live. Och där jag själv känner mig ganska mycket nervös för hur mina 11-åringar som jag spelade med skulle hantera det och hur jag själv genomförde det arrangemanget. Vad har vi redan med mer? Här hade vi också någon, eller hur? Ja, ja, men jag tänkte på det, eller jag har dels varit på ett sånt ett live som handlade just om AIDS-krisen på 80-talet. Det var det då. Men också som Miriam säger, att de flesta live liksom har någon form av plock från olika kulturer. Hur det var, upplevde jag, alltså det fanns, var en hel del liksom workshops och också mycket efterarbete där det fanns en hel del, men ändå genomgång av så här personliga berättelser av folk som lite haft en liksom faktiskt varit med om någon form av den upplevelsen, även om det inte var folk som hade varit med på 80-talet liksom. Så det fanns ändå sådana aspekter med, och det var väldigt bra, upplevde jag där och då också, liksom, att få den grunden att det inte bara någonting vi hittar på här för att vi har tittat på Torka aldrig tårar utan handskar, utan faktiskt det fanns den möjligheten liksom. Ja, för att djupa det. Men vad roligt, det är lite positivt exempel. Hade vi några fler? Ja. Jag har varit på Pang Pang Western. Olala. Det var intressant på många sätt. Det var ju väldigt roligt, men det var också väldigt, väldigt skrämmande, för det fanns absolut ingen analys överhuvudtaget kring det här med färgade personer eller ja, indianer som skildrades ganska starkt. Ja. Som filmindianer från 40-50-talet kanske. Ja, lite i den ordningen. Hur kändes det då? Alltså, jag tyckte ju att det var ganska problematiskt, just därför att det kändes som att man
gjorde underhållning av något som är en väldigt blodig och traumatisk historia för väldigt många människor i världen. Mm. Jag förstår att det finns ett underhållningsvärde, och jag tycker att man ska kunna göra underhållningslive som är baserad på den estetiken, för att det är en estetik som vi alla känner igen och drömmer om att få uppleva. Men jag tror att då måste man också tänka efter lite extra, precis som du har pratat om hur man väljer att göra det. Kluven. Ja, jag ser en hand på G. Ja, jag tänker på två saker. Dels har jag varit på flera live där det har funnits grupperingar som har varit inspirerade av den romska kulturen. Mm. Antingen lite mishmash från olika relaterade kulturer, eller ganska rakt av. Sen så tänker jag också på, och det här lite mer för att, men vampyrlive, där det ju finns flera klaner som är ganska stereotypa, till exempel assamiter, ravnos, setiter, och där, för att folk lätt ska identifiera vilken klan det tillhör, så uppmuntras det då på att gestalta det på ett tydligt sätt, vilket då också blir stereotyp, just för att du nyttjar stereotypen som världen har, som är inskriven i spelvärlden. Ja, precis. I någon sorts tydlighetens namn så replicerar man stereotyper utan kanske egentligen menar det då, men ja, för att kunna vara lätt identifierad. Ja. Man förstår ju att det finns en tydlig poäng där, men ja, resultatet blir lite olustigt. Så, ja. Jag hoppas att det är ganska... Ett ganska fint exempel på när det ska vara bra men blir lite jobbigt, från Just a Little Lovin', gaykulturlivet, som Sofia pratade om nyss också. Det här var ju ett live som gjorde väldigt mycket rätt. Alltså, det var väldigt mycket queer folk i arrangörsgruppen, det var mycket förankring, det kändes väldigt bra. Och väldigt många av de straighta spelarna, för att de flesta spelare på live är straighta, verkade efteråt få någon slags liksom ägandekänsla inför gaykulturen, att så här, man får bli allierade på ett väldigt bra sätt. Men när vi har spelat det här livet i 3 dygn och sen körde efterfest, så börjar alla heterorögga. Och vi stod 2 stycken homos på dansgolvet och var så här, vad händer? Och just då kände jag den där du pratade om, att alla andra kan ta av sig sin homosexualitet så fort vi slutar livet. Men det blir jättesvårt för de typ 3% på det här livet som faktiskt är homosexuella spelare, som plötsligt bara, varför hånglar alla bögar med tjejer helt plötsligt? Det blev jättekonstigt. Så att det var ett live jag tyckte väldigt mycket om, men det gav också en insikt i just den här problematiken du pratade om. Mm. Det är en sak som tyvärr liksom ganska ofta händer, i det att man som arrangör är väldigt väl förberedd och man är helt med på noterna. Tycker man har liksom gjort ett alldeles utmärkt arrangemang. Det fanns ett live, nu har jag tappat namnet, Afroastic. Det är ett franskt live, det vann liksom priser för att det var så väl arrangerat. Men där pratade vi om det var deras 3:e omgång och sånt där. Då har man ändå kört 2 framgångsrika omgångar, för det här var ett live som handlade om en fiktiv värld, men som var väldigt tydligt och tungt influerad av diverse olika kulturer. Liksom det fanns någon sorts liksom, modern japansk liksom, så här, anime Tokyo liksom, del av den här världen, och det fanns någon sån sydkontinental, ja, det var väldigt tydliga influenser. Och där fanns det några deltagare som sagt, man har kört 2 fantastiska omgångar som alla verkar vara överens om har gått väldigt bra. På den 3:e omgången så dyker en grupp deltagare upp i blackface. Så att sånt liksom kan fortfarande ske. Så det är där just den här tydligheten krävs, att man måste försöka se till att man präntar in i varenda deltagare vad det är man vill uppnå, vad det är man söker och vad det inte är man vill att det här livet ska bli. Jag tror att det kan vara bra till och med att specifikt identifiera vilka liksom fällor som finns, vilka farhågor man har att det här inte får vara, och försöka presentera det för sina deltagare också, att dels vad det jag önskar från det här livet och vad det absolut inte får bli. Ja. Någonting jag tänker på mycket när den här diskussionen har dykt upp, alltså att när det blir fel, att det absolut vanligaste problemet är att folk då inte så här, shit, sorry, och liksom ber om ursäkt och backar, precis det livet du pratade om. Franska, där var det ju, som jag förstod det från en av arrangörerna, så hade det varit blackface all igenom alla 3 uppsättningarna. Men att de första 2 var interna
Och i den gruppen hade ingen koll på att blackface var problematiskt eller fanns. Och därför sågs det som jävligt lyckat. Och i nästa uppsättning så var det en internationell uppsättning. Och då hamnade bilder på nätet. Och då smällde det så in i helvete. Och de sa inte, oj shit, vi hade ingen koll på det här. Sorry liksom. Mm. Utan deras ingång var, oj, men eftersom våra vänner som vi har frågat inte har problem med det här, så kan det inte vara ett problem och ni borde sluta gnälla, var deras svar. Och då blir det inte så bra. Och nej, det är ju... ja, känsligt som fan. Och inte smart. Nej, nej men absolut. Men för det är ju en risk man löper i de här sammanhangen. Just när alla inte har samma vy. För att folk approprierar ju sällan för att de är onda människor. Det är ingen som tycker så här, nej jag ska ta vad jag vill och det är skit jag i att folk blir ledsna. Det är inte det man utgår ifrån, utan folk vill ju oftast göra liksom någonting som är ballt eller som är intressant eller som känns liksom nytt för dem åtminstone. Men det som ofta händer, och det ser man ju alla olika exempel när man försöker peka ut när någon kanske har gjort fel, tycker man, att det är väldigt lätt att bli defensiv. Och det tänker jag också med kulturell appropriering. Återigen, det är lätt att det blir mästrande och polisiärt när man pratar om kulturell appropriering. Att man kommer till alla de här frågorna, får inte och vem får göra och vem får inte göra. Att det är också, man får också komma ihåg att det är okej att göra fel. Alltså om man råkar appropriera, det är faktiskt inte hela världen. Mm. Det allra värsta som kan hända om ni råkar appropriera, det är att någon blir ledsen eller arg och kan, förhoppningsvis säger det till er att det här gjorde mig ledsen och arg. Och om man bara då kan vara lite öppen för att det kanske inte var så bra och ta in vad den personen säger och göra om och göra rätt, då tror jag man har upp någonting ganska positivt i slutändan ändå. Och det är egentligen, det är worst case scenario, så att man ska inte vara liksom rädd för den här sakens skull, utan man ska bara känna, man ska känna att man är förberedd och då kommer det inte kunna bli så fel. Ja. Ja, jag har spelat indian för ett par år sedan och jag vet inte om jag skulle göra det idag, men det som är intressant där var att vi var väldigt noga med liksom, hur mycket koll vi hade på världen, och vi var väldigt noga med att liksom, vi var ju smart intelligenta människor, men många av de som spelade lite människor i byn var liksom så här, järnhästen kommer här och liksom eldvattnet, och vi är så här, men alltså, vi har koll, vi bor här. Alltså, vi kom hit för liksom, vi är 20 år sedan, vi har bott här hela tiden, vi har koll på era grejer. Men att så här, och jag vet inte om vi var jättebra på att vara indianer på ett respektfullt sätt, men vi hade väldigt svårt att vara liksom vettiga normala människor som inte hade med huvudet, för att liksom folk, alltså, man trodde att vi inte hade koll, att vi skulle spela det på det sättet. Mm. Mm, precis, där är man ju inne på det, att hur mycket research man själv har, så går det ändå att bli liksom, att det sabbas utifrån. Just för att det är ju, det handlar hela tiden också om ett möte i det, att det handlar om, när jag pratar om kontext, så handlar det inte bara om min kontext, utan det är, jag tror att det är viktigt alltid att vara medveten också om hur man kommer uppfattas utifrån och vilken kunskapsnivå de man möter kommer att ha. För att just för att det är lätt att det blir den grejen då, att ni har gjort era research och ni känner att ni är bekväma liksom med den här produkten och karaktärerna som ni framställer. Men om andra fortfarande bara ser stereotypen, så i slutändan resultatet kommer säkert lämna en dålig smak i munnen ändå. Mm.